Rasp, har du gjort de förbättringar på Tauromsarius Rex som jag gav dig order om? Naturligtvis, store Krulas. Ta då och inled demonstrationen nu. Lägg noga märke till hans benutrustning, store Krulas. Två stora motorsågar som avverkar allt för varje steg han tar. De dödliga gripklorna kommer att krossa allt de rör vid. De enorma laserkanonerna skjuter igenom pansarstål. De båda laserkanonerna kommer att förinta allt som rör sig. Utmärkt, bra. Är du nöjd med mitt skickliga arbete, store Krulas? Jag är nöjd med att mina order blir utförda. Och nu det slutgiltiga testet. Ja, just det. Med den här vapenarsenalen i min Tauronosaurus Rex oslagbar. Rolands, förbered er på krig. Vi marscherar mot dinoryttarnas läger. Anfall! Okej, Magnus. Nu testar vi de vänstra lasarna. Då kör vi. Snyggt skjutet, Magnus. Hej, Gunner. Behöver du hjälp med något? Nah, tack, Tyromen. Allt är under kontroll här. Laserkanonerna fungerar perfekt. Ja, du vet, vi kan göra förändringar i skyddsplåten som... Nej, känner inte till ordspråket. Om det inte är sönder behöver det inte lagas. Jaså, jo. Men då går väl jag och gör någonting annat istället. Lycka till, Terrot. Du, Youngstar, ska du... Jag slår vad om kvällens efterrätt. Att du inte kan slå mig till berget och tillbaks. Okej, då kör vi. Kom då. Youngstar, hej då. Nu är det bäst att göra järnet, kompis. Ta det lugnt bara. Jag ska nog ge järnet. Upp, Kets. Upp. Juhu! Du har inte en chans. Vi ses, grabbar. Ha det så kul. Ikon, berätta. Hur stor är sannolikheten att Krulas använder Tauronosaurus Rex mot oss igen? 99,99% Questar, med största sannolikhet. Då måste vi försöka stoppa han på något sätt. Och Terrot här kanske har någon idé? Nej, tyvärr. Alltså, jag menar inte ännu, men jag jobbar på det. Kom, så går vi och pratar med Gunner. Han nämnde en idé häromdagen som lät lovande. Oh, visst, fråga Gunner, för jag kan inte göra något. Sådär, ja, lilla gubben. Jag ska läka benet åt dig. Jo, Serena, behöver du hjälp med någonting så... ursäkta, jag menar inte att avbryta något. Okej. Jag förstår när jag kommer olägligt. Jag kommer olägligt och inte behövs heller. Sådär, nu är det okej igen. Terrot, var är du? Konstigt. Terrot! Gunner behöver mig inte. Youngstar behöver mig inte. Questar behöver mig inte. Serena behöver mig inte. Inte någon behöver mig. Jag är lika onyttig som en död. Toppen kul. Jag är så tråkig så till och med min Styracosaurus somnar. Juhu! Sätt lite fart på fågeln! Här går det fint! Vad är det där? Arrow, kolla får du se. Det är Krulas. Han kommer på en Tauranosaurus Rex. Och dessutom är de på väg mot vårt läger. Dino-ryttare, vi kommer att bli anfallna. Det är Krulas hans gäng och han rider på en Tauranosaurus Rex. På Tauranosaurus Rex. Stridsstationer samtliga fortare än kvickt. Nu tar vi dem så det ryker om det. Kets, upp! Ingen får skjuta förrän ni får mina order! Ni är fångade bakom er egen mur och jag kommer att förinta er allihopa! Nu, dina ryttare, eld! Thank you.
Åh, det går inte att stoppa honom. Han forcerar oss bakåt. Åh, jag kan höra rädslan i din röst, inoryttare. Åh, vad händer med ljuv? Och nu kommer det avslutande skottet. Och steget tillhör mig nu. Steget tillhör mig nu. Och det finns ingenting som kan stoppa mig. Vad är det frågan om? Det är bara vad du tror det. Jag går inte omkring och tror din ryttare. Jag vet. Det är lönlöst, Serina. Vi kan inte komma tillräckligt nära. Hör upp allihopa! Fortsätt skjuta, vi måste stoppa honom! Avfyra alla vapen! Tag, tala! Stoppa de andra rolonkrigarna från att komma igenom muren! Jag behöver inte någons hjälp för att ta hand om dig! Hajtar, rikta in elden på Questar! Han är det största hotet! Mako, skjut på Gunner! Han är deras största krigare! Kopplös! När vi är tillräckligt nära använder du det gripklon och plockar upp steget! Inte så bråttom, Krulos! Du har med mig att göra också! Du utgör inget hot för mig! Jag tänker inte ens slösa med lasrarna på dig! Åh, tack grabben, jag är okej nu. Okej, då kör vi. Tillbaka till slaget. Jag måste avsluta en affär. Bara ett steg till av min Tauranosaurus Rex och dina ryttarna går till historien. Det är bara vad du tror, Krulos. Nu, Kopplös, ta hand om steget! Men jag har ju en chans. Järnlådan! Till reträtt! Rädda mig! Vi fick dem! Se som springer över! Tarot, du var underbar! Bra gjort, Tarot! Bra gjort! Ja, bra skjutet, grabben. Men nu, vad är det för fel? Nej, det är ingenting. Men det är något som är fel. Du ser ut som du förlorat slaget istället för vunnit det. Jag har inte vunnit någonting. Jag hade bara tur. Och den enda orsaken jag kunde komma så nära var att Krulos inte ens tyckte jag var värd någon uppmärksamhet. Vem som helst kunde ha fått in en lyckträff. Och ni behöver inte mig. För ni behöver någon som verkligen kan göra någonting nyttigt. Och vad gör vi nu då? Jag har aldrig sett honom så här. Ja, jag känner att hans själ lider av tungsinthet. Och jag känner att han har tappat sitt självförtroende. Nu måste vi alla göra vad vi kan för att få honom förstå att han är nyttig och att vi behöver honom. Men först måste vi ta och fixa muren. Vektor, hur lång tid tar en totalrenovering? 48 timmar, 23 minuter om vi inte tar några pauser. Då så, då tar vi och kör igång då. Rasp, vad är du? Jag kommer, store ledare! Rasp, skynda dig på att landa!
Titta där nere, någonting som vi aldrig har sett förut. En Tauranosaurusunge. Vadå då? Vad är mer destruktivt än en Tauranosaurus Rex? Två Tauranosaurus Rex. Ja, just det. Och jag vill att den där Tauranosaurusungen fångas. Och när den väl en gång är min, kommer jag att släppa ner den i dinoryttarnas läger och låta de ursinniga Tauranosaurus-föräldrarna förinta våra fiender åt oss. Åh, briljant, åh, store Krulos! Jag menar blott. Han behöver hjälp för att få upp den där delen. Tack! Kom igen, vi behöver hjälp med muren! Nej, men ta det lugnt nu, va? Vad håller du på med? Sådär ja, perfekt gubben. Wow, på det här stället blir det aldrig tråkigt. Åh, om det är något jag saknar från Valoria så är det en spegel som är helång. Sådär, det var bättre. En spegel som är helång, ja. Ja, men det är någonting som jag kan klara av. Det är bra! Iväg med lockbeterna! Nu, Hammerhead! Äg nu! Följ efter dem till dinoryttarnas läger! En sån upplevelse att förinta dinoryttarna med samma dinosaurier som de själva slåss för att skydda! Nu är vi nästan framme. Enligt min detektor så borde det finnas en silverådra någonstans omkring. Här! Där är den! Stanna, grabben! Det där silvret är precis vad jag behöver för att göra en spegel åt Serena. Ta det lugnt, jag vet vad jag håller på med. Vänta, får du se. Okej, först så smälter jag ut silvret ur klippan. Och sen tar jag bort orenheterna från ytan. Och sen gör jag nästa medan det första kallnar. Ganska snyggt, va? Questar! Medan dinosaurierna tar en paus vill jag att du ska kolla det nya nätet vi utvecklat. Kom nu! Är det din nya idé för att kontrollera Tauranosaurus Rex? Just det! Vi kom på naturlig gummiliknande substans. Om vi får det här över den, tänger det på sig istället för att gå sönder som ett vanligt nät skulle göra. Och det kanske kan hålla den fången länge nog för oss för att ta hand om den. Just det. Då är jag redan en massa nät klara för att användas. Men låt oss hoppas de får hänga där uppe oanvända. Jo, men det ska du inte räkna med. Skynda på er, odulingar. Är det inte underbart att förstöra, Rasp? Snart kommer dinoryttarnas läge vara jämnat med marken. Och när jag äntligen har förintat dem kommer det vara fritt framför oss att lägga beslag på steget. Okej, nu är de kalla nog. Om du tar och tittar nu. Allt jag behöver göra är att polera silvret. Och voilà, en spegel, grabben! Nej, men ta det lugnt, gubben. Det är ingen annan dinosaur. Det är du. Titta!
Där ser du, det är en spegel. Okej, vi är nästan klara nu. Tänk bara när Serena kommer få se ansiktet. Nej, men vad är hela friden? Kolla där uppe, Hammerhead. Och vad håller han på med nu då? Jo, en sak kan jag lova. Du kommer inte tycka om det. Dino-ryttare, inta stridsstationer! Skynda er, skynda er. Det där låter som ännu en Tyrannosaurus Rex. Ja, jag känner hur marken skakar. Youngstar, de har en Tyrannosaurus-unge i nätet. Kom igen nu, stick tillbaka, eller också kommer jag. Kommer du göra vad då, Dino-ryttare? Om du skjuter oss, kommer den där Tyrannosaurus Rex-ungen att följa med oss ner. Han har rätt! Vi vågar inte skjuta! Men Serena, vi kan inte bara låta dem flyga rakt in i vårt läger, eller? Vi har inte någon våld! Den där ungens liv är i fara! Skynda er! Sådär ja, nu tar vi det bara lugnt. Nu har jag dig! Hörru Serena! Jag har Junior under kontroll här! Jesus, vilken åktur! Ursäkta mig. Hallå, jag behöver hjälpa borta någon! Ta det lugnt nu, hörru. Jag kommer, Youngstar! Låt mig försöka lugna ner honom. Jag kommer inte göra dig något illa. Du behöver inte vara rädd. Vi är vänner. Fasen också, det funkar inte! Hoppa upp, Serena! Jag kunde inte få kontakt med han. Han är för arg och vetskrämd. Uh-oh, nu kommer det bli väldigt stökigt. Försök att driva dem tillbaka! Det är lönlöst. De blir bara ännu argare då. Det är inte långt kvar nu. Snart kommer det inte vara någonting kvar som kan stoppa oss från att ta över. Okej då. Nu har de sett oss. Full fart ut härifrån. Och nu då? Spring! Ut mig härifrån, det är en order! Rask, din jubelidiot, stanna den här dåren! Jag behöver någon som hjälper mig att ta bort järnlådan! Vi kommer! Gå direkten! Däråt! Jo du Terot, det var andra gången på en dag som du räddade oss. Det var det modigaste jag någonsin sett, Terot. Ja, men jag bara... Hur kom du på att Tyrannosaurus Rex jagade sin egen reflex då? Min dinosaur var som heltokig när han såg sin reflex. Jag tänkte att Tyrannosaurus Rex borde göra detsamma. Verkligen mycket snabbtänk, Terot, verkligen. Du, när du än behöver någonting som är nytt så kallar du på mig. Som ett erkännande av din intelligens och värdefulla uppfinningar belönar vi dig med Dino-ryttarnas tapperhetsmedalj. Och en till den här lilla modiga gubben också. Ja, vad säger du om det då, grabben?